はい。Absolut. Ha en riktigt trevlig resa. Det blir nog roligt. Hej då. Varta försiktigt, Max. Du får inte kratta så mycket. Nej. Ja, väldigt vad seg han har den här. Ja, väldigt. Så där seg brukar han ju inte vara. Ja, nu. Ja. 10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! 80, svag höger, 60. Krön, svag vänster, minus 80. Medium höger, plus 120. Svag höger, minus 80. Lyft 30, tvär vänster, plus kommer 100. Tvär höger, plus 50. Full vänster över krön, 300. Lyft, 100. Medium höger, 80. Krön, 80. Svag höger, minus 100. Krön, 180. Tvär vänster, 120. Kort medium höger, sten inner, 40. Tvär vänster, plus över krön, nyper, något 60. Kort svag vänster, 30. Pass upp på höger, hinder inner, 50. Medium vänster i vägskär, nyper tvär, 60. Litet krön, 30, tvär höger, minus 150. Tvär vänster, minus över krön, öppnar och nyper något över krön, 80. Medium höger, minus halvlång, 80. Svag höger, minus 300. Tvär vänster plus nyper något till medium höger. Smalt förbi vägskäl. Kommer medium höger. Smalt förbi vägskäl. 80, svag höger minus över krön. 80, medium höger plus 30. Medium vänster minus halvlång nyper tvär. Sten ytter. 150. Litet krön till pass upp, öppen vinkel höger i vägskäl till medium vänster, 80. Full vänster, 120. Pass upp, tvär höger som nyper, 80. Sen tvär vänster minus över krön. Pass upp, gå höger i vägskäl sen. In i en viadukt här, 40. Vinkel vänster, 120. Krön, 40. Sen tvär höger minus. Sen tvär höger minus, 50. Tvär höger förbi lada, 100. Kort medium höger, 50. Pass upp, medium vänster över krön, nyper tvär, minus 80. Medium höger minus 30. Medium vänster förbi mål, 80. Medium höger minus kommer i mål där. Vad är det med den där? Ja, han försvann. Nu stannar vi vita här då. Tackar hjärtligt. Jag vet inte om
låter som man misstänker. Då pratar man dig lite. Ja. Vi måste ju ha de coolaste färgerna på bilen i alla fall. Ja, kul du tycker det. Och hålorna, ni syns. Jag fick här ett armband när vi besiktade utan en funktionär. För hon tyckte det passade bilen så bra. Ja, det tycker jag. Det var snäll funktionär. Ja. Ja, jättekul. Hur går det här inne då? Ja, det, ja, det var en rolig väg, men nej, det gick lite hackigt. Det är ju många sträckor kvar och det är många bilar, men så det är ett långt rally. Ja, visst. Det, vi får köra in oss. Lycka till. Ja, tack. Här är stopp på vänster här nere.